Ni är varmt välkomna allihopa till det här seminariet om utveckling av hembygdsturismen. Jag heter Jan Nordvall och är generalsekreterare för Sveriges Hembygdsförbund. Jag kommer att släppa in Johan Graffman som har varit projektledare för den här förstudien. Han kommer att presentera hur förstudien har genomförts och vilka resultat som vi har nått i studien. Därefter så kommer vi att släppa in och ge möjlighet för frågor, kommentarer, synpunkter på olika sätt. Och vi är säkert flera som är nyfikna på att diskutera fortsättningen. Det här seminariet innehåller som sagt först en presentation av den här förstudien. Och det kommer att ta cirka 40-45 minuter. Och därefter kommer vi att ge utrymme för frågor och kommentarer. Med det sagt så skulle jag då vilja lämna över till Johan Graffman. Och Johan, du får ju naturligtvis sätta på din mikrofon då. Jag heter alltså Johan Graffman och leder och driver ett konsultföretag. Vi sitter i Uppsala. Och vi har jobbat i drygt 25 år med att hjälpa platser och företag och organisationer med att stärka sin attraktionskraft. Och väldigt mycket av våra uppdrag har varit kopplat till besöksnäringen. Vi har jobbat med platser som Åre, Gotland, Båstad, hela Lappland, Småland med mera. Och bakgrunden till att jag har fått sitta här idag är att helt enkelt att jag var på ett seminarium i Göteborg där Jan var och pratade och berättade om hembygdsrörelsen på ett eminent sätt. Och jag blev väldigt intresserad, engagerad och tyckte att det var ju otroligt vilken spelare det här var som och viktigt för Sverige och bilden av Sverige och kulturarvet. Och så tänkte jag ett steg till och undrade, men alla de uppdrag jag har varit ute på i när och fjärran, hur kommer det sig att jag inte har stött på er och att ni inte suttit med vid de borden? Så efter detta möte så tog jag kontakt med Jan och så sa att vi behöver träffas och prata om det här. Och på den vägen är det. Det var några år sedan så har vi träffats och diskuterat hur ska vi kunna ta det här vidare för till ett gagn för hembygdsrörelsen och till gagn för Sverige och svensk besöksnäring och svensk kulturarv. Och det har vi suttit och planerat och så fick vi med Tillväxtverket på denna förstudie som jag strax kommer att berätta lite grann mer om. Väldigt stor del av den här förstudien har ju skett genom intervjuer med er och era kollegor i ett antal regioner. Och det jag vill speciellt tacka de som var med i den för det generösa bidraget. Många härliga intervjuer har vi fått göra. Många har varit live, en del har skett via telefon. Mycket skratt, väldigt mycket kunskap har vi fått genom det här. Så det, som, ju mer jag har fått lära känna er, desto mer imponerad och glad blir jag över det. Och som sagt, jag när jag hörde honom första gången, jag hörde att han var generalsekreterare, tänkte jag, wow, det där lät ju otroligt flott. När jag var ung så drömde jag om när man såg på James Bond-filmen, han var ju som commander, kommendörkapten, det lät ju väldigt fint, det vill jag också bli. Men generalsekreterare var ju nästan lika fräckt, så härligt, ja. Men som sagt, jag kommer att dra igenom det. Nu är det en hel del bilder och det är för att vissa... Ni behöver inte läsa allt, jag kommer att kommentera det mesta. Och eftersom den bygger på ett antal olika källor, intervjuer av er, intervjuer av andra i systemet, fokusgruppssamtal, så finns det en del punkter som kommer att gå igen eftersom flera påpekar samma sak. Så jag kommer inte kommentera alla. Men vi kommer som Jan sa att i slutet så kommer ni att få möjligheter att ställa frågor och annat, vilket jag ser framåt. Ser alla den? Och då handlar det om att intervjuundersökningen som har gjorts, det var tre regioner som blev utvalda för den här förstudien. Och det skedde i dialog med Tillväxtverket och det var alltså Västra Götaland med fokus på Västergötland och Dalsland. Och sen så var det Dalarna och sen så var det Medelpad och Jämtland. Och här har vi då intervjuat drygt 50 personer. Som representerar hembygdsföreningarna och även en del av destinationsorganisationen och andra kulturintressenter i de här regionerna. Förutom detta så har vi gått ut med en stor enkätundersökning som alla föreningar har haft möjlighet att besvara. Och där har det kommit in nästan 1000 svar, 961 stycken, vilket var glädjande. Efter detta så gjorde vi en sammanställning av resultatet, vilket vi sen stämde av i fokusgruppssamtal.
med de här tre regionerna där man fick ge, har vi uppfattat saker och ting rätt? Och vi hade vissa kompletterande frågeställningar som vi dryftade där. Sen har vi dessutom intervjuat ett stort antal av nationella intressenter som Visit Sweden, Tillväxtverket, Kairos Future, Sveriges regioner och kommuner. Och vi har pratat med Statens fastighetsverk och Riksantikvarieämbetet, Svenska turistföreningen med flera. Jag kommer att återkomma till det. Och avslutningsvis i den här förstudien så har vi gjort en analys och lite grann konklusioner och rekommendationer i fortsättningen. Då börjar vi med att ställa samman de här regionala intervjuerna. Och då kan du klicka till nästa med nuläget. Och det här bygger alltså utslutande på vad ni själva har sett som vilka utmaningar ser ni för hembygdsrörelsen i dagsläget. Och då är det väldigt många som lyfter fram det här utmaningen med att få värva nya medlemmar och framförallt att få lite yngre medlemmar. Många lyfter fram att det är svårt att få ett tillräckligt stort engagemang bland medlemmarna och även i styrelsen. Det är ganska få som får dra ett väldigt stort lass. Många upplever att det här med finansieringen har blivit allt tyngre. Det är stor viktigt underhåll av fastigheter och man har en massa utvecklingsidéer, men det finns inte varken personella eller finansiella resurser för att göra det. Många tycker att det är svårt att det här med att synas i bruset. Det är så mycket marknadsföring överallt och det är inte någonting som ni har så stor erfarenhet av, men gärna skulle vilja bli bättre på. Och när det gäller som syftet med hela den här förstudien har ju varit på att se på vilket sätt hembygdsrörelsen kan närma sig besöksnäringen och locka fler tillresta besökare. Så har man också sett att vi har lite låg kunskap om vad de här tillresta besökarna faktiskt efterfrågar, vad det är för trender som går och så vidare. Och många säger att vi behöver hjälp med att paketera och marknadsföra och därmed hitta bokningslösningar och betalningslösningar. Hur skriver man projekt? Många lyfter också fram att det här med intern kommunikation och dialog inte är helt lätt. Sen så känner man att man inte finns med riktigt i de här turistnätverken och destinationsnätverken och det är för låg kontaktyta mot besöksnäringen. En del säger också att det är krångligt det här med regelverk. Vad gäller egentligen för att få servera mat eller laga mat och om man vill ha boende eller ha aktiviteter och så vidare. Och så känner man att vi är lite för okända utanför våra egna led. Folk känner inte till oss och vad vi står för och kan och så vidare. Så det är några av de utmaningar som har lyfts fram. Vad ser vi så för framgångsfaktorer för hembygdsrörelsen då? Jo, det finns ett jättestort engagemang både för bygden och för vår historia och för de samlingar och gårdar vi har. Vi besitter en stor kunskap om och en väldigt hög stolthet över vårt kulturarv och naturmiljöer. Vi har stora tillgångar i form av våra byggnader och miljöer och våra samlingar och föremål och inte minst vår dokumentation om allt och massa berättelser från bygden. Och det finns en stor samlad kompetens i föreningarna. Vi är stolta över våra traditioner och vi är stora kulturbärare. Och mycket av de arrangemang vi anordnar är väldigt populära bland lokalbefolkningen och även de andra besökare som kommer. Många gånger så är våra gårdar och föreningar viktiga samlingspunkter och mötesplats för folk på landsbygden. Och vi känner att vi är ofta en brygga till både skolelever och till de som har flyttat till en plats. Så kan vi bara få folk att känna oss välkomna. Det var inte om det är nuläget. Så har vi bett folk att beskriva sin verksamhet i termer av vad är det vi gör och vilka är det vi arrangerar olika aktiviteter för och så. Och där finns det ganska stor spännvidd mellan de vi har pratat med. Det finns de som har en verksamhet som primärt riktar sig mot de egna medlemmarna. Och det är där man känner sig en trygghet och det är där man har sitt fokus. Nu vill jag säga att det finns inga värderingar i detta utan det är bara att konstatera att vi är lite olika för.
Och så finns det de som har aktiviteter riktade mot även folk utanför medlemskader, men framförallt lokalsamhället och närmast omkring. Vissa har inte bara det, utan man har en del större arrangemang per år där, som i samband med midsommarfirande etc. där även folk tillresta kommer därifrån. Och så finns det de som faktiskt redan idag har en stor turistisk verksamhet och redan är en del av destinationsnätverken och har en hög grad av samarbete med besöksnäringen. Så det ser lite olika ut. Då kan vi växla bild igen. Vad ser man då för behov när det gäller verksamheten och utbudet framöver? Ja, vissa har en väldigt hög ambition och vill väldigt mycket och ser nödvändigheten av att vi breddar verksamheten. Både för att locka fler besökare men också för att locka fler medlemmar. De flesta känner en stort behov av kunskap om att det här med marknadsföring och produktutveckling, prissättning. Vi vet mer om vad besökare efterfrågar idag. Och nästan alla vill gärna ha mer kontakter med både destinationsorganisationer, turistbyråer och näringen och kommuner och regioner. Man vet inte riktigt hur man ska närma sig det, man ser behovet av det. Och så vill de flesta säga att vi behöver fler medlemmar. Gärna yngre. Så har vi ställt frågan, så vad ser vi som våra marknader och målgrupper? Vilka är det vi försöker nå och locka? Och det är ju också beroende på vilken verksamhet man har. Där det skiftar från de som jag sa, bara ser medlemmarna som sin målgrupp. Och vissa andra ser att det är inte bara medlemmar utan det är faktiskt de som bor och lever här på den här platsen. Och där andra ser tillresta besökare som en viktig målgrupp. Och där de som jobbar med det ser, okej, vilka är det då som framförallt kommer? Ja, det är framförallt äldre, säger man, som har ett intresse av kultur och kulturarv. Många har besök av familjer att komma dit och på olika aktiviteter och arrangemang. Andra jobbar mot vandrare och man ligger längs med leder. Vissa jobbar mot fritidshusboende och nyinflyttare till socknen. Så finns det vissa som håller på med släktforskning, skolelever och så. Marknadsföring är det ju, tycker många, är svårt. Och när vi frågar hur jobbar ni idag med marknadsföring så säger de flesta att de flesta har ju en hemsida. Eller så har man någon form av Facebook-sida eller Facebook-grupp. Det är ganska få som har någon form av länk till turistbyrån eller turistorganisationerna eller till kommunen. Om man har det så är det i så fall att man finns med vissa evenemang i evenemangskalendrar. Många tycker fortfarande att det mest effektiva sättet om man vill nå ut är att man sätter upp en lapp på ICA eller campingplatser, bensinstationer etc. Och när vi har gått igenom och tittat på många av de här hemsidorna och Facebook-sidorna så är de ju av förklarliga skäl, eftersom ni är en medlemsorganisation så riktar man sig mot dem som målgrupp och har vi inte direkt, många har inte ambitionen att det ska vara liksom en marknadsföringskanal mot turister. Så har vi frågat hur finansierar er verksamhet? Många upplever att det är en utmaning idag med finansieringen. Anslagen från offentligheten har ju inte direkt ökat utan i många fall tvärtom minskat. Och man ser samtidigt att kostnader för att underhålla fastigheter och utveckla verksamheten och så vidare kostar mer. De vanligaste intäktskällorna som ni anger är medlemsavgift eller bidrag från kommun och offentliga organisationer. Vissa genomför studiecirklar från det föreningsbidrag, så det är försäljning av kaffe, hembakat, lotter etc. Många försöker få externa projektmedel, inte minst för underhåll. Några bedriver då kommersiell verksamhet och kan få intäkt i form av både övernattning, logi och mat, servering, transporter, guidning etc. Några har jobbat framgångsrikt med sponsring från lokala företag och näringslivet. Vissa hyr ut sina lokaler för möten, fester och högtider. Och en del har jobbat med det här att ta in parkeringspengar i samband med större evenemang.
Så vi har också pratat bättre beskriva lite grann om hur jobbar ni i era verksamheter och hur ser ansvarsfördelning och roller ut och sådär. Och där är väl en av de riktigt stora utmaningarna. Att, återigen, det här, det är svårt att få människor som är villiga att ideellt engagera sig. Och det är få som vill axla den tunga bördan av att sitta i en styrelse och sådär. Många upplever att det är svårt, inte bara ni, utan det är ett känt fenomen för andra föreningar också. Det är svårare och svårare att få människor att engagera sig i föreningar. Så man känner ett behov av att öka engagemang internt. Man behöver rekrytera fler medlemmar och lite behov av föryngring. Ökade kontakt med nationsnätverken har vi varit inne på. Och sen så säger man också där att man upplever att vi har många fastnat i gamla arbetsformer. Vi har våra möten som vi alltid haft dem, och det är därigenom också svårt för nya att komma in när vi väl rekryterar dem. Vi skulle behöva hitta lite sätt att vitalisera sättet vi jobbar med. Vissa lyfter också fram att man tycker att det kanske varit lite stort fokus att få nya medlemmar. Det är liksom det som är målet, men att kanske skapa engagemangsformer som inte kräver medlemskap som en brygga för att få in folk. Avslutningsvis har vi gratulerat folk att de har blivit befordrade. De är numera generalsekreterare för Sveriges Hembygdsförbund. Och vilka frågor skulle man då driva om man satt i Jans sits? Det har varit en ganska intressant, och många har fått tänka det både en och två gånger. Men det som väldigt många lyfter fram, det är jo, vi behöver stärka vårt varumärke. Vi behöver öka kännedomen om oss och allt det vi står för och vår attraktionskraft. Vi behöver komma med i relevanta nätverk både nationellt och regionalt och lokalt. Och vi behöver få bekräftelse på vår roll som en av våra Sveriges viktigaste leverantörer av vårt kulturarv. Vi behöver driva en medveten strategi för att stärka, utveckla och tillgängliggöra allt det vi har och för olika målgrupper. Vi behöver en medveten strategi för att få nya medlemmar och en ny finansieringsmodell. Och hitta former för kompetensutveckling. Där har du Jan. Okej, sen har du också gått ut med en jättestor enkätundersökning som jag berättade om. Där nästan 1000 personer har besvarat. Nu kommer ni bara få se en del av de mest intressanta frågorna. Även den här kan ni rekvirera om ni vill se den i dess helhet. Då har folk fått ta ställning i skalor från 1 till 7. Där 1 betyder att det inte stämmer alls och 7 så är man, jobbar man väldigt mycket på det sättet. En av de frågor vi ställde är frågan, hur ser det ut idag? Hur många av er har verksamhet som riktar sig mot turister och tillresta besökare? Och där ser ni att det är en ganska god spridning. Från där det är till längst till vänster så är det ju de som inte har något sånt utbud, och längst till höger är de som har det. Så det är ganska jämnt spritt. Nästa fråga som folk har fått markera är huruvida man har bra kontakter med den lokala turismorganisationen och turistbyrån. Nu ser ni att det är påfallande många som absolut inte har det, eller i varje fall är ganska låg grad. Ni kan se själva hur många det är, så liksom av nästan 1000 besvarande så är det då ungefär 10% som tycker att de har bra kontakter. Nästa fråga var huruvida man har ett bra samarbete med turistnäringen i vårt område. Och där ser det kanske ännu lägre, färre som har det inom högre utsträckning. Väldigt många har knappt något samarbete alls. Nästa fråga har rört, i vår förening har vi god kunskap om vad dagens besökare efterfrågar. Och där ser ni att merparten av föreningarna ligger någonstans i mitten. Vi har viss kunskap, men vi skulle nog behöva mer. En av de frågorna vi har ställt är också, vi har öppna arrangemang där besökarna får vara aktiva, delaktiga och lära sig nya saker.
Även där är en ganska god spridning och anledningen till att vi frågar om denna kommer jag återkomma till. Men det är så att besökare idag, turister, i väldigt hög grad vill känna sig delaktiga och gärna lära sig nya saker. Så därför är det en viktig fråga. Kanske utifrån förstudiens syfte, den kanske mest viktiga frågan är liksom huruvida man vill som förening utveckla sin verksamhet så att för att locka fler tillresta besökare. Och där ser ni att glädjande nog är ganska många som har besvarat högt på det. Det är nästan 30% som säger att man har en stark ambition och vill det. Utöver dessa har man i den här enkäten fått besvara 3 fritextfrågor som genererade till min kollega Jonas och Olofs stora glädje nästan 76 tättskrivna sidor med tankar och idéer om vad man skulle vilja och vad man behöver och vilka utmaningar man ser. Och det finns en stor spännvidd från de som har väldigt jordnära och konkreta behov. Vi behöver bättre skyltning till våra gårdar eller vi behöver ett välfungerande kök eller bättre toalett och så vidare. Till de som ser ett stort behov av att stärka sin kunskap och man behöver praktisk handpåläggning hur vi kan göra vårt utbildning spännande. Men det kan ni läsa mer om i nästa tillfälle. Detta som ni nu har hört gjorde vi en första sammanställning av i rapporten och sen stämde vi av det i de här fokusgruppsmötena, vilket har varit 2 per region där alla de som har intervjuats har fått höra vår sammanställning, komma med synpunkter och sen har vi också låtit dem fördjupa sig i vissa frågor. Den stora återkopplingen på huruvida det stämde eller inte tycker jag är ett underbart citat där. Igenkänningen var stor på gott och ont. Jag både skrattade och rådnade. Man tyckte att sammanställningen speglade hemhusrörelsens situation och utmaningar möjligheter ganska väl. Och det var glädjande nog att enkäten gav vid handen att så många ville faktiskt jobba vidare med det här. Fördjupningsdiskussionen kom till mycket att handla om det här med medlemskapet och att det är utmanande att få fler medlemmar. Men måste man verkligen vara medlem för att få liksom, komma dit och engagera sig och bidra i olika former? Många tyckte det här att ja, vi behöver nog tänka lite nytt. Och att vårt kulturarv är jätteviktigt och det vi vilar på, men vi behöver kanske inte göra det på samma sätt som vi alltid har gjort utan våga testa lite nya saker. Och att vi definitivt behöver hitta nya former för att visa upp allt det vi har och berätta om det om vi behöver närma oss besöksnäringen. Och när det gäller det här med prissättning och intäkter så blev det djupa diskussioner kring det här med att å ena sidan vilja så att så många som möjligt ska få ta del av vår historia och vårt kulturarv. Men samtidigt måste vi ju få nya intäkter och hur kan vi förena det här då på något sätt? Vilket jag kommer att återkomma till. Och så fanns det en stor nyfikenhet och förväntan på det här fortsatta arbetet. Men det kommer krävas ett nationellt initiativ men också att både regioner och lokalföreningarna engagerar sig och hoppar på. Sen har vi då som jag sa intervjuat ett stort antal nationella aktörer som på ett eller annat sätt finns som samarbetspartner eller potentiella samarbetspartners till hembygdsrörelsen. Och som jag nämnde så är det allt från Tillväxtverket till Sveriges kommuner och regioner, Statens fastighetsverk, Riksantikvarieämbetet, LRF, Visit Sweden, Sveriges turistförening, Hela Sverige ska leva, Friluftsfrämjandet och Sveriges museer. Och vi har frågat dem om deras kännedom, kunskap och attityd till hembygdsrörelsen. Vilket ungefär hälften säger så har en god kännedom och en hyfsad kunskap om er. Och de som har det är i allmänhet de som har jobbat i gemensamma projekt där er. Och då är man väldigt glad och imponerad och tycker att ni har en viktig roll och stort engagemang. Mycket kunskap som fler borde ha nytta av. Attityden och de som inte känner till det när vi då berättar för er om hur stora ni är och vad ni gör blir så här, va?
oj, det var som 17. Varför ser vi inte dem? De borde ju 17 sitta med vid alla möjliga viktiga bord och sammanhang. Så man tycker att ni har relativt den viktiga roll ni har, så har ni för svag position hos viktiga organisationer och nätverk. Och inte minst att ni har en otydlig bild på marknaden, alltså i det här fallet besöksnäringsmarknaden. Det är få som vet vad man ska hitta er. Man sätter lite frågetecken kring det här med tillgänglighet och leveranssäkerhet i de erbjudanden ni har, eftersom det är svårbar och det är få som, och många orkar inte bedriva så många mer arrangemang än vad man redan gör. Och så lyfter man fram det här att ni måste hitta nya intäktskällor för att kunna utveckla, bevara och tillgängliggöra kulturarvet ännu mer. Lite tips från dem. Ni sitter på en unik och efterfrågad produkt för tillresta besökare. Ni måste våga ta betalt. Och de vill gärna hjälpa er för att komma med i de här nätverken. Ni behöver kliva in både nationellt, regionalt och lokalt. För att kunna vara med och få stöd och också finnas med i de här marknadskanaler, så behöver man då se över det här med kvaliteten och leveranssäkerheten. Att ta fram och utveckla era webbar så att de är liksom blir intressanta för besökarna. Använd den här tydliga trenden på att folk idag vill vara delaktiga, de vill lära sig nya saker och lära av andra organisationer. Men det glädjande är att samtliga tycker att det borde se fram emot ett fortsatt samarbete med er och vi gärna bistår er i den mån de kan. Då så, kommer vi in slutligensvis innan ni ska få möjlighet att komma in och ställa frågor. Så har vi liksom sagt, okej, vad står det här då och vad är det egentligen? Vad betyder det här och hur kan vi ta det här vidare? Det första vi syftet med hela undersökningen, för att repetera det, var att se om och på vilket sätt hembesökningen kan ta en starkare position i den här världens snabbast växande näringar, besöksnäringen, och hur man ska göra för att locka fler tillresta besökare. Det är syftet, så att huvudsakliga fokuset på det här kommer att ligga på det då. Som vi ser det så har ni ju en fantastisk potential. Redan idag så har ni ju för många av de basförutsättningar som många andra som verkar i den här näringen skulle ge sin högra arm för att ha. Alltså det här kulturarvet, historien, gårdarna, miljöerna, samlingar, er kunskap och engagemang är ovärderlig tillgång för landet och för regioner och lokalsamhället. Så skulle kunna bli så betydelsefull för vårt land, bilden av vårt land och för att locka fler besökare i både internationella och svenska. Efterfrågan på kulturupplevelser är jättestor. Alltså det är största besöksanledningarna till vårt land av internationella besökare, men också inom vårt land. Det främsta är naturupplevelser, därefter kommer kulturupplevelser. Och intresse för kulturarvet är starkt. Kulturen utgör för 30% av besökarna den största besöksanledningen och finns alltid med som en av de tre viktigaste för att man ska välja att resa någonstans. Trenden som vi har varit inne på går er väg i väldigt hög utsträckning. Människor vill upptäcka platser som är genuina och har en intressant historia att berätta. Och vi börjar få en mottrend. Alltså idag så vill inte folk känna sig som turister, utan man vill vara upptäcka en del av lokalsamhället, lära känna lokalbefolkningen, deras traditioner och seder. Det är väldigt tydligt. Många av de här största turistområdena börjar få problem med dem. Folk tycker att det är överexploaterat och man vill söka sig bortom det som är dit alla andra åker. Och intresset för det här med hållbarhet är ju allt mer växande och folk söker liksom det som är lokalt producerat. Man vill lära sig det här med att odla och hantverk i allt högre utsträckning. Det finns fantastiska möjligheter. Det finns också en del utmaningar. Vi har varit inne på det. Marknadspositionen är en sådan. Relativt till storlek och allt ni står för och har, så är ni okända. Och det som jag har sagt tidigare, det är inte helt så konstigt eftersom ni är en medlemsorganisation och i allmänhet har kommunicerat gentemot dem.
Och besökare finns i andra kanaler än de där ni finns. Det är svårt för en tilläggsbesökande turist att hitta er och det ni står för. Och det gör ju att ni får för få tillresta besökare. Mycket av utbudet, ni har det, men ni behöver skruva lite i det och anpassa det till besökarnas efterfrågan. Det finns en osäkerhet eftersom ni är sårbara, att det är för få som engagerar sig, att det är så här med frekventa arrangemang och så. Många av era aktiviteter skulle vinna på att man fick vara delaktig i dem. Pröva på, lära sig nya saker. För ni har kunskapen, ni har verktygen, men låt folk vara med. Sen är det här med förädlingsvärdet, vilket jag kommer återkomma till. Från den här ambitionen att det ska vara tillgängligt för alla, ja. Men innebär det därmed att det behöver vara gratis? Och folk idag är villiga att betala. Det är man faktiskt, speciellt för sånt som man upplever som unikt, minnesvärt och speciellt. Så ni missar mycket intäkter som det är idag. Personella resurser har varit inne, vilket nästan alla säger att det är en hemsko. Vi skulle vilja göra mer saker, vi skulle behöva rösta upp mer, vi skulle behöva etc. Men vi är för få som är aktiva. Och vi har lite för höga medelålder både bland medlemmar av styrelsen, svårigheten att rekrytera, och det är för svårt engagemang hos de befintliga medlemmarna. Och det leder ju till svårigheter med att både bevara och utveckla det som vi har. Även de monetära resurserna, så pengar, säger många att man upplever minskade offentliga bidrag. Och det här med att söka projekt tar tid, det är krångligt och hur ska vi göra? På medlemsavgifterna lyfter ni många själva fram att de är ju skrämmande låga. Och jämför man med många andra föreningar som folk är med så är det jättelikt. Och de priser som vi har är låga. Många av de här externa intressenterna som vi har pratat med säger liksom, ja, men alltså när jag är ute på landet och åker och fika på hembygdsgården, det är ju fantastiskt vacker plats. Vilken miljö och hembakat och så gott och så är trevliga människor. Och där får jag betala 40 kronor med massa kakor och annat. När jag är hemma, när jag är på jobbet, får gå ner till Wenskoff och betala lika mycket eller mer bara för en slätkopp kaffe. Hallå, vakna, säger de. Så det här med att våga ta betalt. Och det handlar inte om att vi ska driva något vinstdrivande lönsamt företag. Men däremot måste vi se till att vi får medel så att vi kan tillgängliggöra kulturvärdet ännu mycket mer. Svaga rollen i stationsnätverken har vi varit inne på. Och där finns väldigt mycket hjälp att hämta. Hjälp i allt från att kunna paketera tillsammans med andra. För att besökarna idag vill ha helhetsupplevelser. Man behöver kunna bo, äta, aktivera sig och handla. Och då behöver man finnas med i de här nätverken där ni skulle kunna utgöra en väldigt viktig besöksmål och arena för alla andra upplevelser. Ni kan också därigenom få hjälp med marknadsföring och så vidare. Och det här med att ni känner bristande kunskap i form av besöksnäringen, så man är lite orolig. Men hur funkar det då? Vi ska ju vändas mot turister och så. Vad är det de vill ha? Vilka drivkrafter har de? Etc. Så det. Men vad behöver vi då göra då? Varumärken idag blir ju allt viktigare. Vi lever i ett sånt fantastiskt brus av marknadsföring och budskap överallt. Och därigenom det här med varumärket blir så väsentligt. Att om jag säger hembygdsrörelsen eller Sveriges hembygdsförbund, vad händer hos folk då? Alltså den bilden som föds i folks huvuden, det är ju ert varumärke. Och ni har ju ett starkt varumärke i era egna led hos de som redan känner till det. Men vill ni närmare besöksnäringen så krävs det ett jobb där. Ni behöver lyfta fram liksom, vad ska vi stå för när det gäller besökare och turister. Vilka värden vill vi lyfta fram? Vad ska vi kunna, vill vi att de ska kunna hitta hos oss?
Man kan inte vara bäst för alla överallt, utan vi behöver också fundera kring vilka målgrupper är det där vi känner att men här har vi ett intresse, eller kan få ett intressant utbud av upplevelser. De här skulle vi vilja nå. Det behöver vi fundera på. Människor idag styrs av intressen. Så att vilka intressen kan man tillgodose hos hembygdsrörelsen bättre än hos några andra? Vi behöver tänka kring tematiserat utbud. Vad betyder det då? Jo, människor idag reser, som jag sa, efter intressen. Jag vill lära mig mer om historien. Jag vill lära mig hur man hanterar hantverk. Jag vill lära mig mer om naturen, med guidning. Alltså, då behöver jag som besökare, om jag inte känner till det, ha lätt att hitta det. Så då, att vi hittar teman som gör att folk, besökare, lätt kan hitta vad jag upplever och ser. För det är det som styr. Om jag vill åka skidor med mina barn, ja, då måste det ploppa upp ett antal vinterdestinationer som jag kan välja. Och då måste jag säga, vad kan jag göra där? Och samma sak gäller för er. Webben behöver ses över. Ni har en bra webb, men utifrån besökarsynpunkt så behöver den ses över. Så att det blir lättare att hitta vad jag är intresserad av. Att ha en hemsida är bra, men att ha en hemsida idag, det är som att ha en annons, men jag har ingen tid att sätta in den i. Det vill säga, jag måste hitta länkar till rätt kanal, jag måste ha rätt sökord och så vidare. Vilka kanaler, och det väljer man utifrån de målgrupp man vill ha. Och vilka budskap ska vi skicka i dem då som stärker oss? Och det här med att kliva fram, de här kamraterna i både regionerna, nationellt och lokalt, vill ju, de söker samarbetspartner, och ni är, utgör väldigt mycket, ofta besöksmål som skulle kunna stärka upp deras erbjudanden. Så att kliv fram där. Marknadsföring är dyrt och det blir allt krångligare. Idag sker marknadsföringen till väldigt hög grad av de som är våra besökare. De skriver i realtid på olika sociala medier om sina upplevelser, rekommenderar till varandra i sina nätverk. Att ge dem den bästa upplevelse de kan få. Visa dem på instapunkter där de kan ta vackra foton etc. eller filmer och underlätta för det kommer att vara ett jättevinnande koncept. Utbudet har varit in. Ni har de här underbara tillgångarna. Och ni har så mycket kompetens. Och ni vill visa upp allting på en gång. Och det, då blir det otydligt. Vi måste liksom våga välja och fundera. Vad är det hos just oss som är liksom mest unikt och mest attraktivt som vi kan sätta i vårt skyltfönster för att locka dem till oss? Sen ska de kunna ta del av allting annat. Vi kan inte marknadsföra allt lika mycket. Och att man också är lite självkritisk och funderar. Ja, men vilka ser vi då som skulle kunna komma hit och där vi verkligen kan erbjuda någonting som de skulle efterfråga. Och det som jag var inne på tidigare, och där vill jag verkligen med skärpa säga det. Ni har alla förutsättningar, men, och många av er jobbar så, men det är kanske det bästa rådet jag kan ge, och det är även till besöksnäringsföretagen och till destinationer. Det är just det här att folk vill inte gå passivt titta idag. Man behöver få vara del och förstå och lära sig. Pröva på. Det är det som människor. Många av er kanske var med uppe på Jantli i förra årets riksstämma. Och där kunde ni se hur de jobbar med historieland och så. Alltså det är, med relativt enkla medel så kan man göra era tillgångar väldigt mycket mer spännande och lättillgängliga. Se till att ni kommer in i kanaler så ni blir bokningsbara om man hittar er. Och våga ta betalt. Man kan våga laborera med prissättningen. Med de som är och hjälper till och är medlemmar kan naturligtvis säga ett pris. Medan man har tillresta besökare får betala en annan sätt. Det är många turistdestinationer som jobbar så idag att lokalbefolkningen får mycket billigare liftkort etc. medan besökarna får betala mer. Det är sådana saker man kan fundera kring. Och se till att ni kommer med om relevanta besöksmål.
Som jag sa, det här med att skruva och förädla era erbjudanden. Den här bilden vill jag skicka med. Det är så kallad förädlingstrappan. Och den betyder så här att jag kan ta mer betalt ju högre upp på trappan jag kommer. I det här exemplet ser du om jag ska odla kaffe och bli rik på det, så får jag odla otroligt mycket kaffe, för priset per kilo kaffebönor är lågt som odlare. Om jag mal ner detta kaffe, lägger i en påse och säljer det på ICA, så kostar de här oändligt mycket mer per vikt. Om jag sen dessutom brygger kaffet och serverar det på ett fik, så kostar det här, så har värdet höjts ytterligare, och då är det ganska lite kaffe som går åt för att göra en kaffekoppa. Men priset på densamma är skyhögt, mycket mer. Vill jag sen riktigt komma upp, så är det egentligen inte så att jag säljer kaffet, utan jag säljer en upplevelse. Jag kan dra när jag jobbade med Swedish Lapland, alltså Norrbotten, för att få fler besökare dit. Så när vi presenterade strategin för hur man skulle få fler internationella besökare, så sa en kvinna som drev anläggningen vid Torne älv, som sa, kan inte du komma upp till mitt ställe, Johan, och titta vad jag kan göra för att förbättra det? Absolut, ja. Jag kom dit och vi vandrade runt. Det var ett jätteläckert ställe, låg vackert och så. Och så frågade mig så här, Johan, tycker jag kan ta 25 kronor för mitt kokkaffe? Och jag sa så här, tittar man omkring, ja, det kan du säkert, för det finns, jag ser inte så många konkurrenter. Men du, om du istället visar dina besökare att du tar upp vattnet direkt ur älven, du lär dem hur man gör upp eld, kokar kaffet, serverar lite torkat renkött till, och sen berättar du skrönor från trakten, så kan du ta 395 kronor. Men det du säljer är inte kaffet, utan en minnesvärd upplevelse för människor som bor i storstaden som aldrig har varit med om något liknande. Och det är det här tankesättet som jag inför fortsättningen vill verkligen inskärpa er. Vi har alla de här möjligheterna. Vi behöver skruva lite grann erbjudna. När det gäller personella och finansiella resurser, som ju så många av er lyfter fram som en utmaning, så tycker jag man kan fundera, eftersom det är nu, inte bara för er utan för väldigt stor del av Förenings-Sverige, en utmaning att få till nya medlemmar. Och tittar vi på andra organisationer som har lyckats, eller även de av era kompisar av föreningar som har lyckats i det, så nästan alla säger samma sak. Dels att man har funderat på, okej, vilka aktiviteter och arrangemang kan vi ordna för att locka olika åldrar och olika målgrupper. Men också att faktiskt locka folk till just dem. Och därigenom får man ett skyltfönster. Folk kommer dit och blir de engagerade och intresserade, så kan de sen bli medlemmar. Det vill säga, är medlemskapet mål eller medel? Jag tror det är värt att fundera på. Och när ni har de här arrangemang som drar mycket folk eller besöker folk utifrån, att verkligen se till att marknadsföra er och sälja in föreningen och det övriga utbud ni har när de ändå är där. Många av dem vi har intervjuat har sagt att de har varit på jätteunderbara engagemang och midsommarfiranden och allt möjligt. Men de har ingen aning om att det är hembygdsrörelsen som ligger bakom det. Det finns lite paradox där, för ni är stolta med rätta över det ni har att stå för. Men därifrån till att marknadsföra sig och berätta om det för andra verkar lite svårare. Och när det gäller lönsamheten, har vi varit inne på det. Jag är den första att tycka att kulturen och vår kultur ska vara tillgängligt för alla. Och det är en så viktig del av vår själ och så vidare. Och jag skulle önska att vi kunde vara fritt för alla igen. Men jag tror inte att det kommer gå som det ser ut nu. Och därigenom att faktiskt ta betalt för sådana som faktiskt är villiga att betala. Och det är människor idag. I varje fall tillresta besökare. Och att inte vara så rädd för att kanske ha lite olika till prislista. Och framför allt när ni gör unika arrangemang och evenemang där folk får prova på. Gör det. Och använd den där förädlingstrappan. Men än en gång, jättestort
tack för att vi har fått göra den här undersökningen. Det har varit väldigt lärorikt, väldigt inspirerande och bland så härliga människor. Vi ska strax få frågestund och jag kommer att göra en liten avslutande knorr sen också. Vad säger du Jan, ska vi låta ta 3 minuter om folk har suttit nu i 50 minuter? Det kanske behövs till deras näser och annat. Ja Johan, stort tack för den presentationen och det är väl kanske en god idé att göra så. Klockan är nu snart 5 i. Om vi tar en liten bensträckare och klockan 5.